kväll, godnatt. Beror på om det är ens någon som är vaken nu. Klockan är ju... Men eftersom att jag inte har någon videoidéer så tänkte jag, det var en del som ville se mina hästar här i Starstubel. Jag har en del i hagen också. Jag tror jag har 49 hästar om jag inte har mer. Jag hade faktiskt 36. Jag har alltså sålt kanske 2 hästar eller 3. För att jag fick en sån här, ja men jag köpte dem och sen ville jag typ inte ha dem mer. Jag vet inte, jag fick någon, ingen feeling typ. Men jag ställde min Drake här på gången för att jag ska, han är ju en grön drakhäst. Han blir, nu ska vi se, han blir... Så här, när han är magisk och när han är omagisk så blir han så. Här har inte jag några hästar. För att jag tycker att här ska inte vara några hästar eftersom att jag tycker att det är en skämsbox. Eftersom att de inte ser liksom varandra. Nej, jag tycker inte det är schysst. Men vi börjar här borta helt enkelt. Som sagt, här har jag hästar som är i level 1. Står här. På andra sidan här, som vi kommer sen, är hästar som är i level 10. Och är liksom, vi kan ta upp den här. Här borta har jag level 1 hästar som ska levelas, men inte är levelade än. Här har jag level 10 hästar. Längst bort här är det level 6 och level 3, men de är mer än level 1 i alla fall. De tänkte jag, liksom, alla som är level 10 tänker jag ska levla upp först. Imorgon är det dock onsdag. Nej, det är faktiskt onsdag idag. Men det är för att vi är mitt i natten. Det är onsdag. Alltså onsdag när det är en onsdagsuppdatering. Jag tänkte på att det var tisdag då, men det är onsdag. Och då kommer ju komma hästar till spelet och den hästen kommer jag nog, den kommer jag köpa eftersom att det är, ja, ni kommer få se vilken häst det är som kommer komma till spelet. Den häst kommer jag köpa, Anton kommer jag rida den. Men allting kommer jag visa i videon, på onsdagsuppdateringsvideon. Då kommer jag visa både gångarter, hur den rör sig, om den har några speciella gångarter. Och sen kommer jag även köpa liksom, om det kommer någonting annat som ska köpas liksom. Men jag tänkte jag börjar med hästarna här i stallet, visar upp dem och sen visar jag upp alla hästar i hagen. Jag kan börja här. Det här är Birch. Han är en... jag har aldrig koll på vad de heter. Alltså han är en marguana. Marvana. Fast han är en... Han är en birken. Alltså han är en... En magisk häst, men han är i formen av marguana som finns i stallet Gyllenblad. Om jag ska visa hur han ser ut när han är... Omagisk. Nu ska vi se om jag kan visa det på något bra sätt. Man trycker, för att kunna få hästen omagisk så trycker man på H. Och då ser han ut så här. När han är omagisk. Jättefin. Jag tycker väldigt mycket om den. Så ser han ut. Jag köpte honom för att jag har den här hästen på mitt andra konto, mitt Stephanie-konto. Och då vill jag köpa honom. Jag tror att de finns kvar i vid gamla Jespers lada. Jag skulle kalla honom för Jesper, han heter Jasper. Vid hans gamla lada, om jag inte minns fel. Kan visa det i slutet av videon, om ni vill veta det. Här har vi Cherblossom. Hon är ett sto och är en hanami. Jag tror hon ska vara i formen av en percheron. Och så här ser hon ut när hon är magisk. Jättefin. Dock kommer jag nog inte ha den här magisk. För att jag vet inte riktigt vad jag skulle matcha hästen med utrustning. Men trycker man på H så ser hon ut så här. Jag hade dock velat haft typ... svarta ögon eller lite bruna ögon på henne. Och inte rosa ögon. Det ser inte jättebra ut. Henne kommer jag inte levla riktigt än. Aj, jag sitter fast i henne. Aj. Här har vi Memory. Varför gör jag så här? Det ska vara ett stort. Hon är en percheron. Och hon finns
vid Steves gård, alltså helt enkelt. Hon är en av de nya hästarna som kom. Vet inte riktigt vad jag tycker om själva prickarna här, men det ser bra ut ändå, tycker jag. Han är gullig. Ah, sitter fast. Och här har vi en gamling, en morab tror jag han är. Ja, en morab. De finns tyvärr inte kvar i spelet. De pensionerades. Men här har vi Old Frost. Gillar, alltså jag älskar verkligen mina gamla hästar. Vissa köper jag och så känner jag så här, nej men okej. Varför köpte jag den här hästen? Alltså vissa gånger så fastnar inte jag för hästarna. Men han är jättesöt. Honom kommer jag inte sälja. Han är så söt. Han är så förvirrad. Jag bara, vad gör jag här? Med alla nya hästar. Han är så gullig. Han är lite smetig. Men han är söt ändå. Han klappar lite på honom. Han får göra den. Gullig. Okej, här står det inga hästar riktigt än. För att här kommer ju de hästarna som är nya. Komma stå. Drake, du får vara kvar här. Om jag fortsätter hit. Här har vi Lavender Flower. Hon är en Laverna. De hästarna som kom till Halloween det här året, 2022. Det är hon. Hon är en... hon står med utrustning på. Men det är för att vi har Guillermo på besök. Och då brukar jag ta henne. Hon ser ut så här när hon är omagisk. Det är därför hon står med utrustning på. Så här ser hon ut. Hon är omagisk. Gullig. Älskar henne. Synd att jag har levelat upp henne så hon är level 15. Här står vår klubbhäst. Snowflake. Hon. Det är väl en hamn. Alltså jag vill alltid säga hon. Det var ett stå. Jag har aldrig koll på mina hästar är för kön. Det är lite så det tycker jag. Men det här är vår klubbhäst. Det är en engelsk fullblod. Står vid Marleys gård. Och det är vår Bronze Roses klubbhäst. Dock har hon inte klubbkläderna på sig. Varför har du inte det, gumman? Slå på dig klubbkläderna kanske. Det här är alltså vår klubboutfit. Så det här är alltså Bronze Roses klubbkläder. Förresten, gullig du är. Det är därför hon står här. För att hon ska inte ut i hagen. För jag kan inte få henne ut i hagen. Hon lilla tjötnos. Så får du stå där. Här har vi min startis, Thunder Dancer. Och ja, jag har inte härmat Hailey Rainstorm. Jag vet att jag kommer få skit för det, men jag tyckte när jag väl skulle döpa honom så tyckte jag att det passade. Oskdansare, eftersom att han är grå och jag älskar ju grå hästar, skimmelhästar, whatever. Men här har vi vår lilla startis. Jag kommer aldrig döpa honom. Han är så söt och så gullig. Jag kommer ihåg när han var väldigt gamla. När jag väl började spela. Men då var det inte på det här kontot utan det var på René Mistbaker. Oj, jag trodde inte ens att det var någon inne. Men han får ha sin lilla utrustning på sig. Det här är hans pyjamas. Benlinder och... Benlinderna tror jag att man kan... köpa i bonusbutiken i Morland om man är Star Rider med engångsbetalning. Och grimman finns i globala. Så om vi går in här och så går vi in på ägda så finns den där. Där har vi den grimman. Och den kostar 70 Star Coins och 7000 UV Chillings om man vill ha det. Men här har honom. Han kan få lite... varför vill alla mina hästar få hjärta nu plötsligt? Lite gulligt. Ja, mitt emot står Drake. Här ställer jag alltid hästar. Den hästen jag rider på ställer jag alltid mitt emot Thunder Dancer. Här har vi Griffin. Den här hästen köpte jag enbart av att den är typ exakt lika lik som min
för detta islandshäst, för det här är en islänning. De finns i New Hillcrest. Nära New Hillcrest-championatet står de. Min för detta islänning hette Grafik. Och Griffing var närmast ordet Grafik. Och hon var en skäck. Därav att jag köpte den här. Dock var inte hon så här, utan hon var skäck. Men hon var vit på ena sidan och fläckig på andra sidan. Jag ska se om jag kanske kan få till en... Jag ska se om jag kan få till en bild så att ni kan få se här rakt fram hur hon såg ut. För där hade hon... Hon var brun i ansiktet och så var hon liksom brun halvvägs ner på halsen och sen var hon vit, fläckig på andra sidan och ett brunt bakben hade hon. Jag ska se om jag kan få till det så att ni kan få se att det nästan är likt, förutom att hon är lite brunare än vad den här hästen är. Där har jag köpt henne. Här har vi Nova. Hon är också en islänning. Finns också vid New Hillcrest-stallet. Eller vid New Hillcrest. Championatet. Henne köpte jag enbart av att jag tyckte att hon skulle bli fin inför jul i Vinterbyn. Och att jag fick lite inspiration av Hayley Rainstone, för hon hade också en sån här häst. Eller har en sån häst. Här har vi Galaxy, som är en galax, eller Galaxy. Han är en hingst. Han finns i Fort Pinta, finns han. Och han är en Appaloosa. De andra Appaloosorna finns numera vid Starshine Ranch. På ranchen finns de. Så här ser han ut. Jag tyckte om honom. Och jag kommer behöva nysa snart, tror jag. Förlåt. Tack. Tack, Iski. Här har vi Silver Moon. Hon är en Welsh pony. Hon finns... Varför står du med benskydd på dig? Och jag kommer behöva nysa snart igen, tror jag. Men gud, min näsa är gången. Hon finns att köpa vid Ermitens stuga. Där finns de. Sen finns de även, finns en gammal modell utav Welsh Pony uppe vid Ermitens stuga, alltså uppe på toppen vid gräset. Så innan man kommer ner så finns de liksom typ höger, tror jag. Kan gå dit och visa om ni vill veta. Men jag tyckte om henne för att hon ser ut som att hon är klippt. Alltså man ser det liksom, hon är brunare här. Ser ut som att hon har liksom vinterpäls och så är hon typ klipp hela vägen förutom ner till benen. Jag tycker om den så mycket. Du är i level 15, va? Nej, du var i level 10. Okej, då vet du det, gummisan. Här har vi min nyaste häst. En kort rest. Ett sto. Wild Wings. Dock vet jag inte varför du står med utrustning på. Antingen för att jag ska rida dig. Men här har vi henne. Jag hade varit sto. Jag har aldrig koll. Däremot vet jag att jag inte skulle köpa en kort rest. Men eftersom jag fick lite syn på dem. Och var lite på en. Både väl liksom. Här har vi Panda. Hon är en paintest. Och du står också med utrustning på dig. Du ska inte ha utrustning. Ja. Och du får vara utan. Här har vi lilla Panda. Det är också en paintest. Finns också vid Starshine Ranch. Och kortrest finns också vid Starshine Ranch. Så gulligt att de inte är liksom likadana på båda sidorna. Utan är olika. Så där har vi dem. Det är mina hästar. Inne i stallet just nu. Och ska vi ta här första hästen. Här har vi Uno. Det är en Shire. Älskar skimlar. Vita hästar. Vita. God. Du är level 15. Jag missminner mig helt fel så finns han i på Stisgård. Här har vi Eirini, Mystic,
Han finns inte kvar i spelet, vad jag vet. Han är en magisk häst, så att han ser ut så här när han är omagisk. Han har lite läskiga ögon tycker jag. Nu måste jag ju hoppa upp på en annan häst. Här har vi en Connemara. Den finns i... Nu finns den i spelet. Men förut när jag köpte den så fanns den i appen. Dark Hero. Så gullig, så söt. Älskar den små vita bakbenen. Sen har vi en ifrån appen. Från Star Stable Horses. Silverflower. Här hon är en Wish Pony. Så hon kommer också från appen. Gulli. Här har vi en Percheron. Finns vid Marlers gård. Vet inte riktigt varför jag köpte en grå häst. Det var väl antingen för att Ester Skybar eller Skybar. Emily hade en. Och då vill jag också ha en. Jag ska se om jag kan visa. Det är nog ett litet hjärta. Och så lite gulliga. Nu ska vi se. Så att ni får bra syn här nu då. Så. Här har vi en fiskhäst. De finns dock inte kvar i spelet. Men vad jag vet blir den här grå vit. Den är omagisk. Och så här ser den ut när den är magisk. Födelsedagshästen. Förra året var inte jag med på födelsedagsfesten. Så då fick man den här gratis. I år på födelsedagsfirandet. När de fyllde 11 år så fick man köpa den för 950 Stockholm. Tror jag att det var kostade. Jag kan länka videon i beskrivningen när jag köper honom. Så ja. Han är min lilla potty. Han är en urhäst. Men här står det att han är en själspringare. Men han är en klassisk urhäst. Och urhästarna, originalurhästarna, de finns vid Redwood Point. Gör de. Här har vi en tjejhäst. Och det här är ju Fairy Mystery. Det är Galoppers nya magiska häst ifrån Halloween. Detta år. Så Halloween 2022 blir det. Och han är ju helt svart när man tar dem i magisk då. Men här har vi honom. Eller henne. För det är ett... nej, det var fel. Det var helt fel. Det är ju stået till Galoppers hingst för förra året. Om jag inte missminner mig i alla fall. Ni får ju rätta mig om jag har helt fel. Men... här har vi... en annan fiskhäst. Och det blir ju en... Det här är Proteus. Jag kan aldrig uttala det. Zebra. Apollosa menar jag. Fick jag ju hjärnsläpp där. hoppa av. Det är därför jag har min häst där. För att jag ska kunna hoppa av. När jag hoppar på hästarna. Här har vi en gammal arabhäst. Från Ferdinands marknad. Han finns inte heller kvar i spelet. Ja, det här är en arabisk fullblod. Old Carmel. Och här har vi Dragon. Mina drakhästar. Så där står ena drakhästen. Och här står andra drakhästen. Den blir ju... Som ni ser här så blir den fux färgad när den är omagisk. Här har vi min Pinto-arab. Om jag inte missminner mig helt fel så står den, tror jag, eller om den står vid månskärbin. För det finns ju två
Jag tror att den står i Månskärbyn, om jag inte missminner mig helt fel. Men den finns i Månskärbyn och sen finns de i Paddockan. Här har vi en umbra. Är en andalus, tror jag. Hon blir brunröd, tror jag, när hon är omagisk. Så ser hon ut. Här har vi Atum, alltså häst. Det här är ju en Welsh pony när hon är omagisk. Och den är så söt när den är omagisk. Alltså, kolla. Så jäkla söt, jag dör. Så gullig. Pinkelinkis. Pumpkin. Som jag vet, Hailey Rainstorm och Hailey Green River. Alltså Janne och Olivia. De kallar honom för Pisse-Lasse. Eller Pisse-Nisse. Pisse-Lasse. Jag vet inte riktigt varför de säger det. Men det är väl Anton för att han ser ut som att han har typ, någon har typ pinkat på honom i, liksom, i pälsen och typ i svans och man. Men Pink-Nisse för mig. Men han är pissgubbe. Han pinkar mycket. Jag vet inte riktigt vad man ska kalla det för. Så där har vi honom. Och nu kommer Uno. Och här har vi då gamla Galoppe Tomsons häst. Ni som missade att ni kunde köpa honom. Han kostade ju, eftersom att det var ju hans sista liv nu på Jorvik. Så finns den här hästen inte kvar längre. För att han skulle pensioneras och gå vidare helt enkelt. Så att han kostade ju, när jag köpte honom nu detta år, så kostade han 300 starcoins. Så de hade liksom sänkt ner honom. Det var ju skönt. En av de nya hästarna i spelet. Det är en Appaloosa. Här har vi en gammal andalus. Finns inte heller kvar i spelet, vad jag vet. De skulle pensioneras. Så att han finns inte kvar, men honom köpte jag på. Alltså alla gamla hästar hittar ni i Ferdinands marknad. Där mellan Morland och Forpinta. Så här har vi honom. Över på andra sidan så har vi en Passofino häst. Lilla Mini. Han är från appen. Star Stable Horse. Han kommer från appen helt enkelt. Han kommer inte ifrån. Så honom är den enda hästen som där. Ska kasta ut dig i hagen igen. Och så har vi bara dig kvar. Och det här är Fairy. Och det är en magisk häst. Som ser ut. Kan gå ut. Det här är ju en. Nej, vänta lite. Det här är ju inte en. Nu sa jag helt fel. Nu ska vi se. Detta hästar är inte Welsh Pony. Det här är ju Havflingorna. Så är det. Sa jag ju helt fel. Detta är en Havflinger-variant och det är en Havflinger. Jag är ju helt förvirrad alltså. Märker jag typ det är sent. Men här har vi Fairy. Hon ser så här. Hon är magisk. Och när hon är omagisk ser hon ut så. Så det är alltså. Ja, alltså de heter ju inte det när de är. Den här är en Athena. Eller Antea. Jag kan inte ens uttala det namnet, men. Så här ser hon ut när hon är. Oj! Omagisk. Alltså vissa. Men hallå, jag sitter fast. Vilka mer än mig är taggade för. Vad heter det? Är taggade för hästarna som kommer idag i spelet. Vilka mer är taggade? Så. Det var mina hästar helt enkelt. Men jag tänkte ju att vi skulle. Det var någonting jag skulle visa i spelet här. Nu vet jag vad det var jag skulle
Vi ser. Jag kom precis ut från mitt hemstall. Här börjar jag. Men det vet ni redan. Just det. Jag skulle visa er vart de gamla står. Nu ska vi se. Jag tror Fort Pinta är närmast. Blir man utkastad? Ja, nu såg jag väl antagligen Fort Pinta transporten. Men vi kör väl om igen då. Fort Pinta skulle vi. Vart? Jag kan också visa vart var jag får de gamla hästarna ifrån. Så man åker antingen till Måland om man vill springa en jäkla bit. Eller så åker man till Fort Pinta och då behöver man inte springa jättelångt. Här står ju de gamla hästarna i Ferdinands marknad. Och det brukar alltid stå hästarna som brukar då vara rabatterade och som liksom ska iväg till något annat. Grönt bete brukar ju stå här och hänga. Nu är det inga hästar som ska säljas. Eller försvinna. Så nu står de inte där. Jag vet inte om de står kvar. Hoppas på att de står kvar. Jag tror att de står. Jo, då har de fått stå kvar fortfarande. Dock vet jag inte när de ska bort. Oh, hej och så här ser vi den som jag äger redan. Så den är ju så. Och den rör sig. Traven. Galoppen. Öka snabb galopp. Och här är deras liksom. Och denna äger jag också. Och den ser ut så här. Nu är den omagisk. Och så är skritten. Traven. Kort galoppen. Galopp. Ökad galopp. Och deras liksom speciala. När de, liksom. Så här står de. Här ser ni slottet. Målan ser ni här nere. Här i gamla Jespers lada. Här är Fort Pinta. Eller Fort Pinta nu du. Här är Målansfyren. Och här står då Gary. Här har vi deras husdjur, deras spindlar. Men jag tycker ju inte om spindlar IRL, så är det därför om inte jag köper dem. Så att den här kostar 350 Star Coins. Och det gör denna med. Jag kommer inte köpa dem. För jag får typ rysningar när jag typ ser dem. Så är det. Det var det jag skulle visa. Ni har väl antingen troligtvis koll på vart alla hästar befinner sig, antar jag, i spelet. Det går också att typ googla fram det och helt enkelt. Japp. Men det var det jag skulle visa liksom här. Men så, då har ni sett det. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Så kommer ni att få en video till i samma video. Ni får ha det så bra så länge. Så hörs vi, syns vi helt enkelt i nästa video. Och nu kommer den här komma upp samma dag jag gör onsdagsuppdateringen. Så ni kommer helt enkelt. Men ni får ha det så bra så länge. Så hörs vi, syns i nästa video. Glöm inte att gilla, kommentera, prenumerera. Så blir jag jätteglad. Vi når snart 100 prenumeranter. Ni får ha det så bra så länge. Så hoppas jag på att ni tittar om den här helt enkelt. Ha det så bra. Bye bye.